Jag är absolut inte fruktansvärt het. Well, idag är hon väldigt lustig. Min lilla syster heter Lådå. Och väldigt lustig. Och idag är hon väldigt lustig. För att idag är hon väldigt lustig. Jag är faktiskt inte bara lustig. Jag är absolut helt fruktansvärt het. Och det enda som slår mitt slut av absolut och taget är en Dumbo. Jag blev glas. Det är dags för skolan. Kära barn. Idag kommer ni få en sån hälsan. Oj, du var verkligen lång. Då måste ju du vara jättegammal. Nej, Challe är precis lika som du. Fast jag är längre. Du är inte. Challe giraff är längst. Nu ska barnen. Okej. När Greta har räknat till 10 måste alla ha hittat ett bra ställe. 12 seconds later. Det är faktiskt inte så kul att vara lång. Jag önskar jag var lika lång som Challe. Jag med! Vi spelar fotboll! Är du med, Hasse? Ta emot, Pelle! Fånga, Greta! Bollen har fastnat där uppe i trädet. Jag kan inte nå den! Jag får göra ett försök! Nej, det är för högt! Vad gör vi då? Hon fastnar upp i trädet. Om Emily inte kan nå den med sin då kommer vi ju aldrig få tillbaks bollen. Vad gör vi då? Vi hugger ner trädet. Nej! Det är något djur som har fastnat upp i trädet. Är det en katt? Nej, jag är här. Men... Åh, den är stor för dig. Ah, hej då!